Bilens historia 1890 Bilen uppfinns, uppfinnaren får motorstopp och konstaterar jublande ”Bilen har kommit för att stanna”. 1891 Hästkraften upptäcks, havre i bensinen. 1892 Svenska kyrkan protesterar mot den första svenska ångbilen och menar att det bara är Jesus som kan gå på vatten. 1893 Sveriges första bilist fast i poliskontroll hade huvud lös. 1894 Hästkraften utvecklas, socker i bensinen. 1895 Karl Larsson målar en väg men blir tvungen att hänga upp den på väggen så att den inte ska vara i vägen. 1896 Valuteexpert gör felspekulation och blir växelspak. 1897 Medarbetaren Trollö Ribba får en bil i julklapp och bygger genast ett garage på tomten. 1898 Fenomenet Gabriel Svinto blir fartblind och lanserar hastighetsmätare med blindskrift. 1899 Häst skjuts, häst skjuts omodern. 1900 Ändrad skiftgång i bilindustrin Sekelskiftet byts mot treskift. 1901. Fotgängare överkörd av spark. 1902. Uppfinnaren Jerry Deck uppfinner rattlåset och kör 179 varv i en rondell utanför Los Angeles. 1903. Tidlös schweizare bygger klockren urbil. 1904. Den japanske maskinisten Toy Åta tar en kisspaus och upptäcker strålkastaren. 1905 Lastbil tippar fem rätt på Lotto. 1906 De anställda vid Pottermans handskfabrik i Texas bildar världens första handskfackförening. 1907 DDT lanseras för bekämpning av väglöss. 1908 Bilförare HHjajaja vaknar på fel sida och blir bilmotare istället. 1909 Fords lansering av raketbilen blir ett fiasko. Uppfinnaren sparkas på stubinen och exploderar eftersom den är för kort. 1910 Asfaltskokare åker in till tandläkaren, får beläggning på vägen. 1911. Alexanders Ragtime Band jagas ut från en nattklubb i Chicago och blir världens första löpande band. 1912. Psykoanalyspatient bosätter sig i akvarium och klassas som amfibieinstabil. 1913. Norman krockar med vägren och får ett horn i sidan. 1914 Den tyske lyftaren Wolfram Schnyltfarer får lyft med en hundägare och upptäcker Tax i bilen. 1915 Skrotare lurar sotare att köpa skrotbil som sotbil. 1916 I Syne tar en nattbuss på dagtid och hamnar i Chuta, Haiti. 1917 Indien förbjuder kofångare. 1918 Bilfirman Krom och Son åtalas sedan man sålt lastbilar som inte hade någon last. 1919 Ronny Tomgång uppfinner vinkelmotorn och kör en kvadratkilometer. 1920 Buster Keaton ramlar ur en bil i högsta fart men undkommer oskadd och avfärdar det hela som en stuntsak. 1921 Flyttbil vräks, vägrade flytta. 1922 Sandbil i singelolycka på stenig grusväg. 1923 Privatchaufför Stuttgart Newton får sparken och säljer sin uniform som världens första sparkdräkt. 1924 Bärgningsbil kör i diket, kan inte bärga sig. 1925 Luftrenare allvarligt skadad efter vakuumförpackning. 1926 Levnadskonstnären Bo i bilen uppfinner husbilen. 1927 Al Capone lanserar skottkärra med kullager. 1928 Högtalarbilen lanseras. Vad säger bilen? Årets viktigaste fråga. 1929 Halkolyckorna ökar. Det glada 20-talet alltför glatt. 1930 Rattväxlare Pico Svalbards tuta hänger sig. Begravningen sker i stillhet. 1931 Kalle Anka och Musse Pig köper ankbil med musvagn. 1932 Jan Långben landar på Fluto i en flygade T-Ford. 1933 Arbetslös platssökande får parkeringsplats. 1934 Sveriges Radio kräver monopol på radiobilar. 1935 bundlepp hittar snus i fördelardosan och kan äntligen lägga in ettan. 1936 Fred Astaire anställs som vägunderhållare i USA. 1937 Morris Chevrolet lanserar halmratten. 1938 Vägbyggare John-Ivar 6 blir biten av en trumbroms och får jazz så att han kör av sin egen huvudled. 1939 Fiskbil fastnar med dragkrok i Göteborgs vägnät. 1940. Seriekrock på autobahn. Fortsättning följer nästa vecka. 1941. Dansorkester kör slut på sin gengas, fortsatte på kongas. 1942. Saftblandare Rune Jos skrämmer en lysmask och uppfinner blinkersen. 1943 Helan och Halvan köper bil, en och en halv Cadillac. 1944 Optiker kör över glasögonorm utanför Kisa. 1945 Rakhyveln ersätter väghyveln på raksträckor. 1946 O Rangutang äter upp vägbanan utanför Lund. 1947 Polis med järnkol rostskyddsbehandlas. 1948 Humphrey Gokart åker upp i bergen för att fiska men får bara soppatorsk. 1949 Tungmetallarbetaren Bravo Fettman kör 16 personer i en messersmitt och uppfinner minibussen. 1950 Audi Happern får en Oscar för bästa bilroll i filmen Chassis. 1951. Uppfinnaren Elis Ström deltar med en elbil i Monte Carlo-rallyt men hamnar på sladden och måste bryta. 1952. Världens första bil helt gjord av plast lanseras men blir ett fiasko eftersom det inte finns några plastbilschaufförer. 1953 Julgransförsäljare Tomte Bloss krockar med ett parfymlager och upptäcker Wunderbaum. 1954 Opel satsar på bättre fjädringar och lanserar Opel Resor. 1955 Skandal på Renaultfabriken. Drivknutarna utbytta mot kärringknutar. 1956 Bilmekaniker Bill Haley får olja i håret och lanseras med topplock. 1957 Ture Sventon tittar sig i backspegeln och blir en dubbeldäckare. 1958 Kalle Motorstropp och Skodan Boll sammanstrålar under en fälg och firar halogen. 1959 Hundkojan lanseras. Sankt Bernards hund åker fast för rattfylla. 1960 Skogaholmsbageriernas lastbilar angrips av brödrost. 1961 Landshövdingen besöker BP raffinaderi. Arbetare får reservdunk i ryggen. 1962 Svensk elektrik kör över sig själv på skoj och stämplas som ambulansförrädare. 1963. P-mätarna breder ut sig och kan endast stoppas med enkronor. 1964. Italienarna lanserade senast i bilköerna, Fiat med knuff. 1965. Vägmätare Tord Tanus- kolliderar med en glassbil och får halsfluss. 1966 U Tant gör en u-sväng och hamnar i Uländerna. 1967, 1967 Teskedsgumman krockar med gaffeltruck och blir avskedad. 1968 Frank Sinatras stora hit My Way översätts till svenska och får titeln här slutar allmän väg. 1969. Modellpristagare Samuel Däcket hamnar vid ett övergångsställe och skriver pjäsen I väntan på gå då. 1970. Korvgubben O Flyt får fel på grillen. Bilen kokar. 1971. Prippbryggerierna går samman med Ford och kommer ut med en speciell julmustang. 1972 Parkeringsfanatiker Kolbjörn Kvitto byter fyra vinterdäck mot ett parkeringsdäck. 1973 Bilandet i bilandet Sverige ökar, Norrland översvämmas av bilar och får en ny djurart, avgasrenarna. 1974 Bilskojaren åker Fast åker fast sedan han börjat sälja engångsbilar flera gånger. 1975 Rundsmörjare Olle Grop öppnar motorhuven på en V4 och hittar en V5. 1976 Filkörning ifrågasätts av filateisterna. 1977. Rallyförare Otto Kaross satsar för hårt i en kurva och så var den kardan förstörd. 1978. Jimmy Carter blir kartblind vid en karttävling och hittar inte kartbanan utan får kartförbud av en Indianapolis-polis. 1979. Hundkojan vidareutvecklas blir ännu mindre och döps om till Jökboet. 1980 Dansbandet Striplers åker fast för att de svänger för dåligt. 1981 Ford svarar på Volkswagens småbilssatsning Golf och lanserar minigolf. 1982 Fotgängare nära döden fick håll mellan två hållplatser. 1983 Jättebagaren Bakaxel bakar en brödbil på en eluppvärmd bakruta. 1984 Saltare läser Saltaren och blandar ihop vägsaltet med världsaltet. 1985 Saab Turbo lanseras i Asien under namnet Saab Turban. 1986 Amerikanen i Hattens växelspaksknopp slår ut och börjar blomma. Föraren till sjukhus med svår pollenallergi. 1987. TV-serien Hulken lanseras i Norge men blir ett fiasko eftersom alla går när det blir grön gubbe. 1988. Mobiltelefonen slår igenom. Bilringarna blir ett trafikproblem. 1989 TV lanserar det frigjorda blommor och bilprogrammet Trafikusmagasinet. 1990 Radioutbudet breddas och alla bilar får bättre svängradio. 1991 Miss Piggy försöker åka jorden runt i en cementblandare men får motorstopp och uppfinner cementgrisen. 1992 Domkyrkans gosskör tappar sin domkraft och får körförbud. 1993 John Blund köper bil med krockkudde och försover sig. 1994 Carl Bildt kör mot rött och blir en blådåre. 1995 rikspolischefen ramlar ur sin egen bil och får en vägbula i huvudet. 1996 Thomas Dileva byter från lätt motorcykel till svår motorcykel och försvinner ut i kosmos. 1997 Bilförsäljare Py Jamas säljer drömbil med sömtuta som försvinner när man vaknar. 1998 Peder Mo kommer sist i en snöskotertävling och uppfinner efterkälken. 1999 fick parkerare fick parkeringsböter efter att ha parkerat där man inte fick. 2000 Ericsson lanserar mobil med vinstvarningstriangel. 2001 Nyhet för svårstartade, startkabel-tv. 2002 Schubert Karlsson i Skara kör över 200 sångfåglar och får jobb på TV3. 2003 General Moturs slarvar bort en golfbil och blir jätteputt.